Hej! Jag heter Patrik och är barnskridskoledare för friluftsfrämjandet här i Södertälje. Och jag hade tänkt att genom ett par korta små klipp visa er vad man ska tänka på när man lär barn att åka skridskor. Välkomna! Okej, nu när vi kan ställa oss upp, då ska vi försöka att åka skridskor. Det handlar inte om att glida eller åka, utan det handlar faktiskt om just att stappla och ta några små steg. Då ska vi tänka på att ha glada fötter och ställa oss med fötterna utåt så att man kan lätt gå framåt. På det sättet så håller man balansen mycket bättre. En annan sak som vi ska tänka på är också grundpositionen, att vi böjer på knäna. Ett barn upp till 7-8 års ålder vet inte vad knän är faktiskt. Så därför så ska vi inte säga åt dem att böja på knäna, utan vi ska säga åt dem att åka ner med rumpan. Och då gäller, för då ska man ha den här grundpositionen som är så viktig, att man böjer på knäna och säga åt barnen att de ska ner med rumpan. Då blir det mycket lättare för dem. Här har vi grundpositionen. Så ner med rumpan, böjda knän. Då kan man med fördel säga åt barnen att ha händerna på knäna. För då är det mycket lättare att hålla balansen. Då kan vi låtsas som att man har en gummisnodd så att man gungar upp och ner. För genom lek och genom glädje, då lär sig barnen mycket, mycket lättare. Och därför så ska vi försöka ha det så roligt som möjligt. Det är en av huvudsakerna när man är på isen. Tack för idag. Tänk på grundpositionen, att ha glada fötter och att böja på knäna. Men se åt barnen att få ner rumpan. Titta gärna på de andra klippen som handlar om utrustning och om hur det är att ställa sig upp på isen. Välkomna och tack för idag.